Det låter som en stolt statsminister som leder en regering som just nu ökar utsläppen i Sverige. Så här lät det inte i valrörelsen. Ni kommer ihåg. Då lovade Moderaterna att det skulle få ordning på klimatet. Man lovade att Sverige skulle bedriva en ambitiös Mer effektiv klimatpolitik! Statsministern gick så långt att han sa att Åkesson och Sverigedemokraterna har fel om klimatet. Det var en av anledningarna till att man inte kunde samarbeta med Sverigedemokraterna kring just klimatpolitiken. Men nu kan statsministern inte ens svara på om utsläppen kommer öka eller minska de närmsta åren eller hur regeringens plan är för att nå de svenska klimatmålen. Det duger faktiskt inte.